Det fanns en tid innan vi hade gjorde parodier. Tror du, kommer du ihåg den tiden? Nej, knappt. Det var fruktansvärt länge sedan. Vi har gjort parodier i fruktansvärt många år. Kan du räkna ut hur många? Ja, 8, 9, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021. Stopp, där är vi nu. 9 år! Hur kan det vara 9 år? Jag fick det till 8. Ja, men jag räknar ju med händerna. Ja, ni får kommentera om vi räknade rätt. Vi har ju förhoppningsvis utvecklats under den här tiden och blivit bättre. Det har väl gått lite upp och ner. Men idag ska vi kolla på den första parodimedlet som vi gjorde 2014. Det är ju cringe! Nej, nej, det tror inte jag. Tror du inte? Jag har inte sett det på fruktansvärt länge. Men jag tror ju att det är bra. Det var ju så många som tittade på det och skrev att det var bra. Och fortfarande kollar folk på det. Du måste ju fatta att vi har blivit bättre. Det tror jag. Men man ser ju också på YouTube vad folk kollar på för klipp. Och de här gamla klippen får också fortfarande många visningar. Och det är ingen som säger, ni var sämre förr. Så att, vissa säger att vi var bättre förr. Exakt. Då tar vi allt för att det här ska vara motsatsen till cringe. Vad heter det? Crunch. The big crunch. Nu kollar vi på nyckelharpa. TVn går varm. Parodi. Du, vänta, innan du slår in. Men, hörs. Va? Jag har ju börjat slå in. Ja, men det gör ingenting. Innan du trycker på enter, menar jag. Kan du gissa hur många visningar den har? Det här var 2014. Det skulle kunna ha kanske... Jag skulle tro att det här är det mest visade klippet på kanalen. 5 miljoner kanske? Jag skulle nästan... Jo. Eller, jag minns... Jag vill säga 6 miljoner. Vi provar. Ja. 1, 2, 3. 5,6 miljoner. Vi hade ju rätt på två. Ja. Ah, men du... Melodifestivalen 2015, den är 7,6 miljoner. Oj, och 2016 är 8,2 miljoner. What? I det här klippet ska vi kolla på det första parodin vi gjorde. Vill ni se när vi reagerar på de andra klippen? Så skriv en kommentar. Fattar ni? Här nere, tryck på det. Fattar. Kolla nu, lägg på en explosion här. Kolla nu, det här är spännande på riktigt då. Vi har ju inte sett det här på fruktansvärt länge. 2014, kommer du ihåg vad hände 2014? Nej. Det känns som ett år som bara var. Ja, det var ett av många år. Det största som hände det året var det här. Melodifestivalen 2014. Det börjar direkt i det välbekanta vardagsrummet som vi har haft kvar sedan dess. Jag minns faktiskt inte ens hur vi fick den idén. Men vi gillar ju så här gamla tv-apparater och grejer. Och vi tänkte väl att man kollar ju på Mello i en tv. Så då var det så. Men varför är det så fruktansvärt fult inrätt? Men det är väl tanken är att det här ska vara ett så här tråkigt... pensionärshem nästan. Ja, just det. Och att det är de som kollar på Mello. Ja, men alltså jag vet inte, vi har ju tittat jättemycket på Galenskaparna genom tiderna och det känns som att de har haft mycket den här estetiken också, att det har varit bärsa hem och bärsa människor som har där saker har utspelat sig och det, så blev det så här också. De första åren så fanns det alltid en dekorativ tallrik på väggen bakom tvn. Det är så fruktansvärt fult. Nu har vi inte tallrikar längre, tror jag. Nej. Herregud. Har vi tagit bort? Eller, och, vi kanske har kvar det. Nej, inte tallrik, men det brukar vara någon. Det har varit lite olika, något gitarr har hängt på väggen någon gång, tror jag, och sådär. Den här bobbleheadsgubben är också med, har varit med sedan dess. Just det är samma kille som har hjälpt oss göra dem, år efter år efter år. Vi kollar vidare. Här kommer snabb repetitionen utav alla finalister. Joho då, på igen. Den rösten som säger joho då, det är en tjej som heter Johanna Hansson. Och hon är den personen som sjunger här. Jag skulle kunna leva utan den här blicken. Om du lämnar mig nu, som är ett av de första klippen som jag har ut på den här YouTube-kanalen. Och det har också ganska mycket visningar. Just det, så vill man höra mer av henne, klicka på den länken där nu. Det är också ett jättegammalt klipp. Johoda, det här är alltså Johio. Vad hände med honom? Han försvann lite. Han bor i Japan nu. Det hade varit en större överraskning om han hade bott typ i, jag vet inte, Belgien och jobbat på EU-parlamentet eller något där. Det är en roligare syn. Man kan tänka sig att Johio bor i Japan och håller på med sina grejer. Jag tror att han faktiskt fortfarande är artist. Ja, men jag tror också det. Jag har sett lite videos. Nej, men Påtigen heter den. Och skämtet här var väl egentligen att han åkte ut. Nej, han blev tvåa väl? Han kom tvåa året innan och nu var det en grej så här att tvåa igen. Det var den typen av humor vi höll på med då. Och fortfarande gör. Tvåa i fjol och det stör. Men Påtigen oberörd. Där har vi, det finns mycket att säga här. Det första är att i de nya parodierna så har vi alltid mycket mer vinklar. Det är så här, avståndsbilder underifrån sidan och vi försöker göra det snyggt. Här bakifrån. Här har vi två utsnitt. Den här och närbild. Det är bara framifrån också. Framifrån
Och ett knep som vi använt i alla tider, som fort vi hamnade redan där, var sen att den här trumsetet där, det är bara en bild. Vi har bara lagt ett trumset och sen sitter man så här och slår i luften. Men det blir rätt effektfullt. En annan grej som man ser är ju att det inte är ett fotografi i bakgrunden, utan det är en målad bild. Du har gjort den, ja. Jag har ritat dem. Det var, vi var lite ängsliga för att ta liksom material som var, kom från SVT. Men det gör vi nu. Det här är en tråkig sak också om den här gitarren. Den hade jag här. Några år senare försvann den. Jag la den på en scen. Vi var ute och filmade en grej. Var ute och filmade lite annat. Kom tillbaka till scenen. Då var den borta. Mm. Stulen. Och jag kan säga att du som stal den. Den är en vänsterhänt gitarr. Så att den går för allt för ofta inte att spela på. Om man inte är vänsterhänt. Och det just är det. Ju ingen nu för tiden. Nu för tiden. Det får man inte ingen... säga i det här. Jävla det här högervridna samhället. Det var första parodin. Yehuda, Yohio. Jag minns inte hur originallåten går. Lite synd. Men det är ju en bra låt. Det hör man ju. Ja. Oscar Evald. Unnatural. Det här är kul. Oscar Evald och Anton Sia var ju med samma redan då. Det var nej. Just det. Nu var ju Anton Sia. Heter Anton Sia? Oscar Sia. Oscar Sia. Oscar Sia var ju programledare i år just och det. Anton Ewald tävlade. Ja, men det vi tyckte var kul där var att de två var ju båda som unga, hippa, snygga killar. Då bara vi vände namn på dem. Men det, skämtet är ju att de är likadana helt ja. Enkelt. Men jag tycker inte att de riktigt är det nu för tiden. Nej, men de kanske var det då. Då kanske de var det, men nu tycker jag inte att de är det. Nej. Men här var ju skämtet då att Oscar Anton Ewald. Ja. Det är hans låt, Anton Ewald. Jag blandar ihop det nu. Ja. Oscar Ewald, det vill säga Anton Ewald, var lite onaturlig i hur han rörde sig. Och jag vet inte, det kanske han fortfarande är. Ja, det skulle jag nog säga. Han anstränger sig lite för att se lite så här teatralisk, tuff ut. Men det är fortfarande mycket det här kisandet som vi kommer få kommentar på här. Ja, så den, vi beskriver hur han är. Mm. Och den här, vi, ja, vi lyssnar. Jag har en sprayad popplugg och kisar onaturligt som det var motljus. Och doftar gott av handtvål. Unnatural, so unnatural. Det här, jag den här är ju nästan lite hård. Ja, den är taskig. Så här hade vi inte gjort nu för tiden. Nej, vi har blivit snällare. Men här, för här var vi ändå lite hårda. Så här, han väldigt onaturlig. Och det är också kul, det här, samma sak då med många bilder vi använder. Det är bara ett utsnitt, det är bara en bild. Vi står där och så dansar jag bakom. Det finns... Klipper inte till någonting. Nej. Det var andra tider. Den är också väldigt mycket kortare tror jag än vad de är nu. Eller jag vet inte, det känns som att de är kortare. Det här också, det är svårt för det gamla skämt, men jag vet att det var någonting med robotröstning då. Att någon hade, de har fått robotar att rösta, det var fusk och så vidare. Mm. De har skrivit in det. Robotrösta eller rösta som vanligt. Och det är väldigt så on point skämt då. Som väldigt starkt material. Gjorde att 5,6 miljoner tittare. En kul detalj är också att det står här då att det kostar 7 kronor att rösta, men att ytterligare kostnader tillkommer. Det känns inte som en så bra så här friskrivning liksom. Jag tror inte det hade hållit i marknadsdomstolen. Det kostar mer än vad det står. Ja, men den här är ju lite hård. Sorry, Anton Ewald. Men det här är också då 8 år sedan, sa vi va? Ja. Det är preskriberat och han är alltid glömt och förlåtet om du frågar mig. Men frågar vi Anton så kanske han fortfarande är jätteupprörd. Förmodligen. Handtvål, unnatural. Handtvål är också ett sånt ord som sällan förekommer i poplåtar. Och det... Till skillnad från alla andra sjuka ord. Ja, men love, forever, såna ord är ju med i varenda poplåt. Men handtvål tror jag aldrig har sjungits på en melloscen. Men sen, här satte vi då en standard 2014 på vilka typ av ord och skämt som kan vara i en poplåt. Sen corona så är det mycket handtvål i låtar. Ja, det är det. Nästa låt är Ägg Benediktsson, formbröd. Det här är kul för att hon heter ju Ellen Benediktsson. Ägg Benedikt är ju en... Det är ju en rätt. Det är ett rostat formbröd med ett pocherat ägg och bechamelsås och en liten persiljekvist på toppen. Just det. Och man har det också då i formbröd. Ja, precis. Det är ju, ja, men precis det här franska vita brödet är ju ofta, man köper ju dem som formbröd. Så det här är ju bara en beskrivning då av hur man gör den här äggbenedikt på en låt och en artist som inte varit så aktuell senast, skulle jag säga. Hon var med något år för några år sedan. Knäck ett ägg, ta ett formbröd. Först pochera dem, sen hållande såsen. Allt står i kokboken, du kan strö. Du kan strö. Vad kan man strö? Lite krasse tror just jag. Det. Jag tror att det kommer här. Nej, man hör inte det. Men det ska, jag tror att vi sjöng, eller texten var lite krasse. Men egentligen är det persilja man ska ha på toppen. Aha. Det är en kul detalj också är att de här ljuskäglarna här bakom ser faktiskt ut som pocherade ägg. Ja, det kunde vi gjort en grej på. Mm. Det gjorde vi inte. Men det är också så här,
det var lite lägre budget då. Nu för tiden så lägger vi ganska mycket pengar på det och så vidare. Så all musik har ju jag gjort här. Det tog också fruktansvärt lång tid att göra allting där. Men jag gjorde musiken. Men vi köpte till exempel då inte en lila klänning som hon hade. Utan det tog vi bara en trasa och hängde runt kroppen. Och sa att nu är Ellen. Det är Ellen. Kolla den minen. Ja, det är snyggt. Det är körkortsfoto next. Det här är innan vi börjar tjäna miljonerna. Men det är i alla fall lite så här dubbel exponering här med en bild i halvopacitet och sådär. Mm. Det är ju classic, riktigt finstämt. Allt står i kokboken, du kan strö. Alcatraz. Skyller allt på Björkman. Björkman-skämten, de hade vi redan då. Ja, man då kan alltid skylla på Björkman, man kan alltid skämta om Björkman. Mm, det har funkat i 8 år, nu kommer han ju sluta då. Just det. Så att det är ju lite trist för oss. Men desto roligare för USA, han ska ju dit och lansera Eurovision. Hur tror du det kommer gå? Jag tror att det kommer, alltså det kan gå, men jag tror att han har en övertro på hur mycket folk bryr sig om Eurovision. Alla pratar om Eurovision. Nej, de gör inte det. Det finns inte en enda artist som liksom breakade i Eurovision. Jo, några. American Idol och svenska Idol, alltså Idol. Där blir det ju riktiga artister, men det finns inte en enda artist som... Jo, vem? De här... Lordi. Ja, Lordi. Och bröderna Rongerad. Nej, tänkte, nej jag tänkte på den här... You got my heart. Ja, du hör ju vad de har breakat. Jag vet inte vad den heter eller vad låten heter. Ni vet vilken låt jag menar. Skitsamma. Nu ska vi kolla på Alcazar. Blame it on the disco tror jag den heter. Ja, exakt. Ja, Blame it on the disco heter låten. Alcazar, det var ju en grupp då med Magnus Karlsson, Andreas, vet han, Lundstedt? Jag inser nu att det här kanske är ett inaktuellt klipp. Att kolla det är väldigt, för de finns inte längre. De har, eller det kanske de gör, men inte med Magnus Karlsson i alla fall. Nej. Och skämtet här då är att de kom ner en stor... diskokula så här från toppen och öppnar upp sig och ut kom de utdansandes. Men i vårt skämt så heter de Alcatraz och Alcatraz är ju ett fängelse. Just det, så där de är inlåst. Ja, och här kommer skämtet. Skylla ting på Björkman om det blir en flopp. Hallå där, öppna upp. Skylla ting på Björkman om det känns som trams. Får han en andra chans. Men här måste jag ändå säga att det är en bra parodi för att vi har ett roligt namn på Alcazar blir Alcatraz och vi knyter an det till scennumret att de är instängda i det de kom ut ur. Och exakt. Det är så här Björkman-skämt, Mello-skämt. Ja. Den här känns så att säga rätt in den i vedbon! Fräsch! Den känns fräsch. Den är, men jag tycker också att den är ganska snygg. Men, ju, ja, men du har här... snott den, du har ju sökt på disco ball, green screen. Nej, nej, det här är ju ett collage, olika grejer. Nej. Jo, men... Ja, men bollen just, har du inte filmat om. Nej, men det är ju så här vi gör fortfarande. Och det här är ju det numret med högst finish på, skulle jag säga hittills. Ja, för att det är inte någon, för inte jag inte är i bild. Ja, exakt. Men också en sak, att nu är vi ju jättenoga med att, liksom, att våran paroditel ska vara så lik som möjligt originaltiteln. Det här är inte alls likt. Nej. Det är Alcatraz, Alcazar blev Alcatraz. Men sen släppte vi den grejen och Blame bara on the disco, gick på skämtet. Det var kanske bra. Mm, ja. Men nu ska allting låta exakt likadant. Och vi skiter i parodier för att vi inte kommer på något som låter exakt likadant. Tryck på nästa. Nej. Okej. Okay. Anton Sia. Yes we can. Ytterligare en gammal referens. Det här kanske är en stretch det här klippet. Men ni har ju sagt att ni vill se detta. Eller det var en kommentar som sa att ni vill se detta. En kommentar. Låten heter Yes we can. Och den hette även det originalet. Ja, så är det. Men Yes we can var också valspråket för dåvarande amerikanska presidenten vad heter han? Michelle Obama vill jag säga, men det är det inte. Barack Obama. Barack Obama. Här kommer han då. Och skämtet är ju då. Ja, här är Barack Obama med i klippet. Rösta på mig, ställa. Riktigt slapp text. La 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 la. Yes we can. Yes we can. Yes we can. Det var ändå inne i vedbon då också. Ja, men det var ju för att det var så himla inhamrat liksom, budskap. Det stod på tröjor och t-shirtar och affischer och han sa det i varenda kampanj. Ja. Och så heter låten samma sak. Då måste man ju kommentera det. Men måste jag säga att det är en slapp text. Rösta på mig, snälla. Yes we can, yes we så can. Så skulle vi aldrig gjort idag. Nej, och den här var ju verkligen 6 sekunder lång. Så vi gör ju längre låten. Ja, kanske längre. Jag tror det. Skämtet här, hon heter ju Ace Wilder. Vi döpte henne till Bus Driver. Och hon hade en 7 på tröjan. Och då gjorde vi linje 7, alltså en busslinje. Och hennes låt hette Busy Doing Nothing. Och då blev det bussen, ingen taxi. Busy Doing Nothing, alltså att man är upptagen med att göra ingenting. Mm. Busy Doing Nothing, bussen, ingen taxi. Hur hon väljer att färdas. Men det här också, den här är rolig. Men den är inte så väl genomförd, men idéerna är bra.
Bus Driver. Bussen, ingen taxi. Åker bussen, bussen, bussen ifrån landet till stan. Åker kollektivt som vanligt, inga taxisamtal. Bussen, bussen, bussen ifrån landet till stan. Inga taxisamtal, kollektivt ska det vara. Julen går runt, runt, runt. Det är också, vi pratar ofta om att det är roligt att parodierna skulle fortsätta. Vad finns det mer att säga? Det där är liksom post-droppet när alla sjunger med, du, publiken vevar. Nu fick jag en förnimmelse om hur det lät. Julen går runt, runt, runt och den är bra för vår miljö. Alltså ja, det, så var det nog. Kan du det var något i den stilen. Men det var ju också så att när du skulle köra den på sommarlov så var vi ju tvungna att förlänga den. För det där var ju också 12 sekunder liksom. De ville ju ha 3 minuter då. Vi fick skriva en vers till och säkert skriva den där grejen. Att det var bra för vår miljö. Ja, det var säkert därför jag sjöng det. Men den här Bus Driver är väl lite grann hitten från den här parodin, tror jag. Nej. För det är också den här, och det fick jag höra nu när jag pratade med någon, vem var jag pratade med då? Ja, som sa att Sanna Nilsson gick runt och sjöng den här hela tiden, inte hela tiden, men några gånger, och tyckte den var rolig. Mm. Sanna Nilsson, Hes i halsen, också jätterolig namn. Låten hette I Do, och det blev då I Do. Jag tror den hette Undo. Ja, Undo, så var det. Undo, men den hette I Do, och hennes låt liksom gick så här. Undo myself. Någonting sånt där. Ja. Och då är det... Aah! Och det kommer nu. Aj då. Målbrott på scen. Målbrott på bästa sändningstid. Målbrott igen. Vilken himla svår refräng. Den är kul. Skämtet är ju att låten... Att det är det här... drillen mellan toner liksom, som man ofrivilligt får när man hamnar i målbrottet och liksom, men man faller upp och ner i toner och inte hittar rätt. Hade du mycket målbrott? Nej. Inte som Sanna Nilsson i alla fall. Det är praktiskt att få en målbrott om nu melodin gick så. Det är, exakt, det kanske var det som hände. Eller jag vet inte hur gammal hon var när hon spelade in den här låten. Jag trodde bara att tonen skulle vara så här. La! Och så blev det men du, så vann hon. Jag ska kolla hur gammal Sanna Nilsson är. Det vore ju väldigt lyckat om det var. Och hon som var typ 14 år. Ja. För det andra är det bara killar som får målbrott väl? Nej, det tror jag inte. Hon är född 84. Mm, 94, 2004, 2014. Hon var 30 år. Ja, det är lite sent för målbrottet. Men vi utesluter ingenting. Nej, jag tror att det är... Ja, men vi var något på spåren, tror jag. Mm. Sen kommer då nästa är ju Panetos. Det här glada, härliga gänget som sjunger käcka låtar. De hade ju en låt som hette då... Den hette väl Efter solsken? Ja, säkert. Jo, det gjorde vi paraplys då, istället för Panetos. Och så har de då helt enkelt en meteorolog genomgång. Paraplys. Efter solsken. Efter solsken! Här kan man se ett grepp som vi har använt därefter. Och det är att man tar någonting på scenen. De hade liksom någon skylt bakom sig. Det var ju ingen värdekarta, men det var någon slags liksom lysande skärm. Det kändes lite så, tyckte vi då. Och då krystade vi in att eftersom de är paraplys, de är intresserade av väderprognoser, så borde den här tavlan vara en väderkarta. Och det har vi använt 1000 gånger sedan dess. Skinn kommer värsta regnet, blir dåligt väder, typ blir snöbegär och stormar. Blir rad på gatan, fast dig på Gotland, blir ingen vind och ska myggat behövs sig. Lågtryck och högtryck i spel. Här har jag verkligen gjort en parodi som ska låta exakt likadant, för det märks på texten så här. Myggat behövs sig, ingenting kan... Alltså, det... Mygghatt behövs sig. Vem sjunger så? Nej, ingen. Det är vansinnigt. Men det är den roligaste raden, tycker jag. Att mygghatt behövs sig. Det är också så konstig väderprognos. Det är inte så de låter liksom. De låter ju som det börjar, att det är högtryck och lågtryck i Svealand. Men mygghatt. Sen går in på detaljerna. Ni behöver inte mygghatt. Ni behöver inte tropikhjälm. Ni behöver inte poncho. Det är väldigt bra. Sen så var det då Linus... jag kommer inte vad han hette. Jo, Linus Svenning. Svenning, låten Broder. Ja. Och Linus Svängig Broddar. Men där stängde vi av tvn och det lät så här. Svängig? Ja, nu får det räcka. Bettan, vi går och hyr någonting hill istället som du sa. Redan då hade vi det här avslutet med pappa som sitter och kollar på tv. Det är ändå sjukt att vi har varit så konsekventa ja, men verkligen. I 8 år då. Sen har vi också en bonus. Det här var ett grepp vi använt ibland. Att man liksom skriver en längre lista så att det verkar som att man ska få höra 10 låtar. Ja. Men att pappa då stänger av för tidigt. Hon heter ju Helena Paparizou. Ja. Och nu var det Hellas Sarapsopa. Nej men hon heter ju Helena. Vad heter hon? Helena Paparizou. Vad sa jag? Jag sa någonting, jag glömde bort vad jag sa. Helena Paparizou. Ja.
med låten Survivor. Och då gjorde vi Hellas Sarasoppa serverar. Det Hellas är Grekland på grekiska. Sarasoppa är en grekisk soppa. Och Survivor blev serverad. Det är som snyggt, att det, upp. Det är next level. Då är det bättre med rösta på mig, rösta på mig, ställa. Vi gjorde ju en grej det här första året också. Att det bidraget som vann Melodifestivalen fick också en lite mer fullängdsparodi. Efter att ha vunnit. Just det. Och då i det här året så var det Sanna Nilsen som vann med låten Undo. Undo. Och hon gick till Eurovision som då gick i Danmark, tror jag. Sverige, ljuva, ljuva Sverige. Nu har vi bestämt oss, gjort ett val. Förenas i vår slagerkupp och återta den heder de stal. Det är final. Det som är lite konstigt är att det är ju en helt annan parodi. Det är ju inte målbrottlåten, utan nu handlar det om hur freden i Roskilde, alltså fredsavtalet mellan Danmark och Sverige, ska rivas upp. För nu ska vi besegra danskarna i slager-EM. Det är konstigt. Men jag tycker det är roligt att vi så här kastar in freden i Roskilde i en parodi och inte bara kör det här, rösta på mig, rösta på mig. Ja, men det är, alltså det är ganska det är bra text. Det är en del av vår framgång. Det är därför vi sitter här nu med miljonerna. Historien bakom den här var ju att Sverige vann typ 2012 kanske. Var det Måns Zelmerlöw? Nej, det var någon som vann 2012. Sen vann Loreen. Danmark och Loreen. Ja, Loreen vann 2012 kanske. Mm. Sen vann Danmark och tog segerpokalen. Just det. Men då skickar vi Sanna Nilsen för att putta tillbaka Danmark ner i avgrunden där de hör hemma. Och det gick åt helskotta. Och texten är ju rätt kul alltså. Freden i Roskilde är glömd. Och glöm varenda handels- och fredsavtal. Svensken har ett mål, har en dröm. Att ta tillbaka sin pokal. Så svenska folket ställer upp. Förenas i vår slagerkupp. Och återta den heder de stal. Det är final. Det är bra. Jag är ändå stolt och imponerad att vi kom på allt det här redan då. Och att vi fortsätter hålla på 8 år senare. Det är ju det mest sjuka i alltihopa. Ja, det är. Men så här, att vi gör saker på liknande sätt är inte så konstigt egentligen. För den här första gick ju så himla bra. Ja. Så vi har inte vågat ändra på så mycket från den. Det är egentligen feghet som gör att vi har kvar mycket av det här. Mm. Pappas röst i slutet, kanske tvn, inte formatet. Nej, men folk gillar det. Folk säger att det är tradition. Ja, varför ska man ändra på något som funkar? Och det har vi inte gjort. Nej, vi har ju knappt ändrat någonting. Vi har bara kört på, gjort lite större varje år. Det enda vi har gjort sedan 2014 är att byta omslagsbild. Ja. Det gjorde vi faktiskt igår. Kolla vad tycker de om vår nya omslagsbild. Och jag kan säga så här, sätt gärna på och titta på den, hur den ser ut på tvn. Så får du en liten... Just det, en surprise. Stort tack för att kolla på detta klippet. Vill ni se oss reagera på andra parodier vi gjort eller andra klipp, så kommentera det. Vi behöver idéer. Alltid. Men vi har ju gjort hundratals klipp, tror jag. Ja, men vi kan inte reagera på egna grejer. Vi börjar från början och sen betar vi av den. Då har vi 100 klipp till. Och sen kan vi reagera på när vi reagerar på det. Det kommer bli som ett självspelande piano. Gud vad smart. Intäkterna kommer rasa in. Tittarna kommer rasa. Det är perfekt. Det är det vi vill åt. Arga och få lyssnare och tittare. Vi har en podd också. Första avsnittet är inte ute än. Men håll koll. Det heter Klipp till. Just det. Och lyssna på den när den kommer ut. Vi kommer snart berätta mer om det. Lägg det på minnet redan nu. Ha det så bra! Och in och likea alla möjliga konton. Framförallt våra, men även andras. Det görs mycket kul på internet. Man kan klicka runt. Det kommer mycket kul på rekommenderat-listan. Gå in och kolla på dem. Finns sköna compilations med folk som snubblar och allt möjligt. In och likea. Sprid kärlek på nätet. Ja, ha det gött nu gänget. Hej då! Nu vill jag kolla på folk som Nej, inte det.